Hei, hei. Nu undrar väl ni vilket tok det är att låma. Men hänt så konstigt nå. Jag cyklar väl till jobbet bara. Jag är ute på Kåres väg nu. Ni vet Kårebocken som hittade malmen vid det som numera är Falu koppargruva. Ja, bocken gick väl på den här steniga grusvägen där någon gång för flera hundra år sedan. Och nu är jag här. Jag är på väg till jobbet. Provar väl en ny väg idag tänkte jag, så jag åkte Falu koppargruva via Krondike bort mot Vällan och sen upp grusvägarna via Götgården. Nu är jag på Kåres väg. Snart när jag kommer upp till kraftledningen här ska jag in vänster ner på en stig som jag kan cykla med krossen. Sen är det ju via motorstadion ner till Olsbacka, Ornäs. Och sen är man ju nästan framme med Borlänge där jag jobbar på Dalatrafik. Ah, fin väg det här du. Har ni det så här där nere i Stockholm när ni cyklar till jobbet eller? Nej, skulle inte tro det va? Jo då, här njuter man. 17 grader, solsken, ungarna på dagis och fritids och frugan är på jobbet. Snart är jag väl där själv också, men ja, ni ser ju, här kommer ju kraftledningsgattu. Då är ju stigen nära. Så, ja, det var kul med en videobloggning. Jag ska, ah, fan, här var han ju. Här är han ju, stigen. Lite igenvuxen i början, men sen blir det bättre. Och den är farbar med kross också. Här kan ni läsa skrådiken. Ja, historia. Inte fint eller? Och här har ni bocken Kåre, om ni undrar hur han såg ut då. Ja, här var första videobloggen igen. Ha det fint i solskenet. Ta hand om varandra, kramas. Hej!